Hejsan allihopa, Luke tillbaks med en ny video. Denna gången så har jag med mig Moster. Och vad ska du testa idag? Jo, idag ska vi testa Noco Cloudy Soda. Morning Soda. Precis. Vad tror du om det? Morning Soda. Oj. Här har vi suttit. Hallå. Det är nämligen sommar, fast det är 4 september. Ja. Så sitter vi här. Fast det blåser lite. Där borta. Men nu kan se guys. Ja. Då ska jag testa den här. Det ska bli mycket spännande. Vad tror du? Du dricker ju inte mycket Nocco, har du sagt. Nej. Men vad tror du om smaken? Bara. Jag tror nog den är rätt så läskande. Klickande ljudet igen. Sipp här. Och så får du betygsätta också. Från 1 till 5 och komma betyg. Var den godaste någon av alla tre? Kanske inte den godaste. Vilken drack jag senast? Tropical. Tropical var kanske. Men vilken plats? Mango, tropical. Eller den, vilken är bäst? Är det tropical? Fast den var väldigt god faktiskt. Ja. Anledningen blir ju hela så faktiskt. Ja. Men är det någon betygssättning eller? Ja, från... Man kan sätta kommabetyg också. Ja, men en 4. Ja, men det är bra. En 4 av vilket fick betyg fick Mango? 4,2 tror jag den fick. Ja, den fick så här kommer sista plats då. Ja, men de är rätt så lika tycker jag. Ja. Det är inte jättestor skillnad. Så att nej. De är rätt okej båda två tycker jag. Mango har en annan smak efter sig, tror jag. Ja, precis. Ja. Men nej, men jag tycker den passar. Säger du ja eller nej till den? Nej, men jag säger ja. Även om du inte dricker så mycket. Ja. Det är okej någon gång ibland. Någon gång ibland. Du drack Nocco kaffe. Nej, Monster kaffe innan. Mm. Där har vi den. Där står den. Fint på lite stubbe här. Där har vi den. Ja, jag drack en Monster kaffe innan. Och det är klart att det passar ju mig ännu bättre eftersom jag gillar kaffe. Jag gillar inte kaffe. Men detta är helt okej. Ja, så är det. Ja. Fin bild. Precis. Man kan tro att det är sommar igen, ja. När man ser så här. Så här perfekt, vi är ensamma. Det är nog... Vi heter den, vad heter stället? Ja, Blädinge kan man väl säga. Ja. Och så är det ju salen, från salen. Ja, just det. Så är det. Ja. Vad tyckte, var den god? Jo, jag tyckte den var god. Ja, men det är bra. Men, så, jag är så du säger gästerna, dumma upp för jag. Tummar yes. upp för denna nog. Ja, men då får vi tacka för de som har tittat på denna video och jag så säger vi gilla. Kommentera. Prenumerera, sätt på. Drick Nocco. Ja, inte för många. Nej. Och inte för mycket lakris heller, för det är inte bra heller för mycket lakris. Nej. Det är något med lakris som blir dåligt man dricker för många. Och jag har också tagit en Cloudy Soda. Yes, drick också testa. Ja, som med allt. Det är som med kaffe också. Gilla och kommentera och prenumerera och sätt på. Ringklockan. Och share, alltså då dela. Ut i solen. Och snart är det ju då Happy Halloween. Mm. Då ser vi fram emot det. Yes. Jajamän. Ha det bra. Ha det bra och drick Nocco. Hej då. Hej. Tack Nocco. Hej då.